för mig var det helt solklart. Det tog mig en halvtimme och så bara pang, självklart, det är det här jag ska göra. Jag ska samla in pengar och det ska vara till flyktingar runt om i världen liksom. Det är bara en medmänsklighet. Det är det jag vill på något sätt visa. Och alla har den. Det är bara att vissa har lite svårare för att visa den. Och det är det jag vill locka fram liksom. Jag vill ju samla in 42 195 kronor så, som motsvarar ett maraton. Så planen är att jag ska ta mig runt 3 varv. Det är ju egentligen då 126,6 kilometer. Då kanske man får lite perspektiv. Och säger man det är mil så låter det ännu roligare. Då är det ju som ja, 12,6 mil blir ju lite så bättre. Ja, ja, nu är det mest lite kallt om fingrarna. För att nu har jag ju startat klockan medvetet precis lite för tidigt. Men klockan är igång. Allt ska funka. Och jag hoppas att det går att följa mig. Vi får se efter vart. Okej, nu kör vi. Jag ska ut på sightseeing. Det är min tanke. Så första delen, första varvet, det är min uppjag. Liksom varv två. Det får liksom bli liksom, om man nu ska säga själva passet, om jag, alltså så här, då springer jag liksom. Och varv tre, det kommer bli liksom nedjoggen. Och beroende på hur det känns, om varv tre skulle kännas liksom tufft, hårt, slitet, jag är trött, jag är mentalt riktigt, riktigt liksom nere i källaren, då har jag bestämt för att jag ska tänka att varv tre är hem, att jag springer hem. För om jag kopplar det till insamling on the run, vad är det de vill? Alla flyktingar, de vill springa hem. Om jag ska liksom bara springa ett varv, det är liksom bara 42 kilometer. Om jag ska springa hem, då är det ingenting i relation med vad många flyktingar gör. Liksom. Så att det kommer bli mycket enklare liksom, att ha det fokuset mentalt. Liksom. Då kommer jag runt. Liksom. Men nu gäller det liksom bara att komma in i flytet. Hitta en lunk som bara är... Det ska ju vara nästan samma lunk hela tiden. Vad är det som gör att jag måste ut? Eller är det liksom... Är det ett beroende? Eller som, precis som liksom springa från något eller springa till något och sådär. Liksom att jag har ju haft en... När jag var yngre så hade jag väldigt stor känsla av att jag kände mig rotlös och otrygg och liksom... Jag visste inte riktigt vem jag var och varför och liksom, vad är min plats och så. Liksom. Så det kan ju hända att jag har använt liksom, löpning men kanske träning då. Att det blev min tillflyktsort. Liksom. För den kunde jag kontrollera. Tanken är att jag ska vara ett par skor för varje mara i planen. Så efter en mara så är det skobyte också. Något som jag kanske springer ifrån möter jag när jag... springer och så tar jag den kompisen med mig när jag är färdig liksom. Så att man får liksom ett konstigt möte där utav något du inte vill och så något du helt plötsligt vill och så blir det något där. Ja, ja, nu blir det energistopp. Nej, men jag har lagt några gels här som jag tänkte ska få med mig, men framförallt tänkte jag ska få i mig den här. Oj, vad skönt med nya skor. Helt galet skön faktiskt. Jag är absolut inte en flykting, men jag har på något sätt ändå så här, tagit från en historia som ingen vet någonting om. Otroligt liksom nollställd och varit sjuk och liksom kommit till Sverige för adopterad från Chile då, liksom, och hamnat här och på något sätt visst, jag hade alla förmåner och hamnade i en jättebra familj och allt det där, men på något sätt trots allt det så hade jag ändå den här känslan då som att jag kände mig extremt vilsen och liksom, jag visste inte riktigt vem jag var och allt det här liksom. Och då kände jag liksom att, men då tänkte du en flykting som liksom, det kan jag på något sätt identifiera mig med, för den rotlösheten som de på något sätt upplever, antingen det landet som de flyr till eller det landet som de kommer till efter all flykt på vägen, måste ju vara liksom enorm. Och sen finns det ju massa aspekter liksom då hur de tas emot och så. Men nu, det är inte riktigt det kanske jag fokuserar på. Jag fokuserar mer på så här, på något sätt bidra till att hjälpa dem när de är i sin liksom flykt. Och på något sätt ge dem bättre förutsättningar för att antingen hamna där de är. Eller komma till ett land eller ett ställe, en plats där de faktiskt kan känna sig lite mera... Att de kan bygga en grund eller liksom, ja, börja så sina frön. Att liksom slippa den här rotlösheten. Liksom. Det är nog det som gör att jag liksom
har skapat när du run liksom. Nu är det målgång på andra maran. Lite rörd måste jag säga, för att det har varit fantastiskt. Det andra varvet har varit så mycket folk som har kommit, hejat längs vägen, sprungit med, hoppat på, hoppat av, sprungit för att fixa dricka och alltså sånt otroligt engagemang. Så nu känner jag liksom att det är lite glåt i halsen, men det känns sjukt bra. Jag måste bara få in mig mer mat. Och så är det råpepp på varv 3. Och så har vi fått förstärkning, Kristoffer är här, Tommy är här, Jonas är här, Kent är här, Rickard är här, Magnus är där, alltså, ja, vad ska man säga? Alltså första varvet var ju mycket, mycket glädje. Förstås, för otroligt mycket härliga löpare och vänner som har kommit runt. Jag hade lite för lite energi med mig, så det måste jag styra upp. Så det kommer jag se till att lösa nu. Så kommer jag mycket mer energi med mig. Men tempot var perfekt, jag höll den planen som är sagd och allting. Så att än så länge, bra, mycket bra. Nu har vi laddat energi, benen känns mycket, mycket bättre. Och nu är vi inne på, eller vi ska börja på varv 3. Lite nytt skönt folk, några som har varit med på varv 2 och några som ska vara med på varv 3. Är vi klara eller? Ja, kom igen, vi kör! Woho! Nej, jag känner ändå att jag har fått berätta det mesta som berör det som vi egentligen pratar om. Liksom... Och det sjuka är liksom, nu när jag tänker på det, jag blir helt rörd liksom, att jag, och det är inte det jag är rörd över att jag ska göra, mer rörd över så här, jag tänker jättemycket på så här, vet, alla som skänker pengar och allt engagemang och liksom så här, du vet, allting som liksom, det är mycket saker som så här kommer fram som betyder mycket liksom. Och det kanske man liksom inte, eller vad ska jag säga, jag kanske inte tänker på det, men nu börjar jag tänka på det jättemycket liksom. För nu är det också så tydligt att det är liksom nu, jag ska inte säga så här, det är nu det händer, men det är lite så här, alla så här känslor och allting som liksom, ja men som att kommer kompisar som kommer komma och springa och stötta och så här, och folk skriver så här snälla saker och allting, och det blir lite ganska så här. Jag tänker också så här, tänk på alla de som liksom då inte får det här stödet eller upplever det här och så där liksom. Det är ju ganska många. Så det blir ju ganska så här touching liksom. Så att, men det tror jag också är viktigt, för att det är också på något sätt så här, det säger ju lite också om hur mycket det betyder, dels för mig men också så här för andra människor liksom. Kan man hjälpa någon annan så är det ju liksom så här, det kan vara något så litet liksom, men det blir ju väldigt stort liksom. Och det är väl på något sätt något slags, det är därför jag liksom är så där, det måste finnas den medmänskligheten så här, helt oavsett vad man har för politisk åsikt, så är det bara så här, det är en människa liksom. Det spelar ingen roll vad man röstar på liksom. Det är fortfarande en människa liksom. Så det tror jag liksom är grunden liksom, kanske ännu djupare på liksom det här med, jag har inte med on the run att göra, utan det har ju med människor att göra liksom. Så att, ja, viktigt. Hela den här målbilden som jag haft nu sen jag kom på det här, nu börjar det ju komma. Och det är så sjukt. Det är helt fantastiskt. Och få dela det med er, fina vänner, alla som har supportat allting. Och framförallt liksom att slutföra det på ett sätt som att jag känner mig ändå i någon situation pigg och fräsch och glad. Det är liksom allt. Supernöjd. Supernöjd. Hur långt är det kvar nu? Cirka, vad kan det vara? 800 meter. Ja. Ett varv på stadion. 800 meter kanske. Hur långt har du sprungit då? 128. Kilometer, inte meter. Ja, exakt.
Kallt, men det visste att det skulle bli. Men nu är det bara glädje, lycka, alltså vad säger man? Och sen är att det blev så där helt sjukt mycket pengar redan nu. Det går liksom inte ens att tänka att allt det här har gjort att det blivit så. Och det viktigaste är ju ändå att pengarna kommer in, att flyktingarna får sina pengar. Det är det som betyder mest. Så jag är jättetacksam. Verkligen. Och så är jag törstig. Skönt att han slutar springa efter tre marer.